Nu var vi ungefär mitt i semestern och vi hade haft en härlig tid på västkusten och gjort en sväng in i Norge och haft några fina dagar i Värmland. Men nu hade vi lite olika önskemål om vad vi ville göra härnäst. Hur brukar ni göra när ni står inför sådana här val? Följ med oss så får ni se hur vi gjorde. Då startar vår resa från Åmål och Bengt åker vidare med husbilen, vidare på vägarna och jag vinkar av honom vid Åmåls station. Min egen resa går med tåg mot Göteborg. Där byter jag tåg. Och vidare mot Kalmar. Jag har en längtan hem när vi är iväg länge. Nu hade vi varit iväg 2 veckor. Och det kan tyckas att det är ju inte så länge, men det räckte den här gången. Så jag åkte hemåt och Bengt åkte vidare på sitt håll. Det är hög igenkänningsfaktor här när man glider ut från Göteborg för mig som har åkt tåg många gånger mellan Göteborg och Kalmar. Väl hemma så möts jag utav kalmaritiskan. Här är jag verkligen hemma. Jag står på elevatorkajen och blickar ut över Kalmarsund. Jag cyklar vidare mot Ölandskajen och Universitetskajen. Härnäst kommer jag till Sylvanderparken och här tonar Kalmar slott ut sig. Kalmar slott är ju och har varit en mötesplats för många människor och är ju så fortfarande. Efter några dagar fortsätter jag och åker sedan tåg och mot mina barnbarn. Nu hade jag lämnat Åsa på stationen i Åmål och började rulla mot Linköping där jag skulle hämta upp min son. Vi hade ju en liten roadtrip på gång. Och från Åmål till Linköping är det egentligen inte så långt. Problemet är ju att det ligger 2 stora sjöar i vägen, Vänern och Vättern. Och då måste man ju bestämma sig för hur man ska ta sig runt dem. Och ni som har sett våra tidigare filmer vet ju att vi vill logga en cache i varje svensk kommun. Så att här blev det ju stopp i Bengtsfors och sen vidare till Dals-Ed. Och sen skulle jag trockla mig igenom Färgelanda och Melleruds kommuner innan jag till slut stannade i Vänersborg i ett par dagar.
Ja, nu ska jag gå iväg och logga en landskapscache. Varje landskap har en egen cache. Och det här är Dalslands landskapscache som jag tänker spoila lite här. Den här dagen stötte jag på en annan cache som jag bara måste visa. Geocacher kan ju se väldigt olika ut och den här hade lite ubåtstema kan man väl säga. Såg ut som ett periskop i naturen här. I Vänersborg så delade jag uteplats med en väldigt trevlig engelsman som var ute och åkte med sin hund i sin plåtis. Han hade varit ute i 4 år och målet var att utforska Europa. Parken som jag tog en kvällspromenad i här, den heter Skräckleparken och besöktes 1951 av kung Gustav den sjätte Adolf som då skrev sin namnteckning i en sten. Värmeböljan med temperaturer över 30 grader, den höll i sig även i Vänersborg. Och det var jätteskönt när solen började sjunka och temperaturen gick under 30-strecket så att man kunde börja röra på sig igen. Nu tycker jag vi tar lite slow tv här och tittar på solnedgången.
lite svalare och solen precis har gått ner, så tänkte jag skulle försöka mig på att klättra upp i fågelskådartornet. Se om vi ser någonting av utsikten, eller kanske det inte har några fåglar. Den lilla vägen ni ser framför er här med Vänern i bakgrunden, den är uppkallad efter Birger Sjöberg som föddes i slutet av 1800-talet. Han var skald och vissångare och författare och skrev det som populärt brukar kallas för Fridas visor. Med bland annat Den första gången jag såg dig och Lilla Paris. Och Lilla Paris, det kom ju att bli smeknamnet för Vänersborg. Birger, han drabbades av olycklig kärlek. Han friade till sin stora kärlek och fick nobben. Hon gifte sig med någon annan. Det där tog Birger så hårt så att han förblev ungkarl i hela sitt 43-åriga liv. Han hann med att skriva ett par romaner också. Bland annat Kvartetten som sprängdes, som på 70-talet blev en stjärnspäckad tv-serie gjord av Hasse Alfredson. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out if you think I'm never slipping. Maybe I can. Nu var det dags att lämna Vänersborg och företa sig en krokig färd via ett antal kommuner som jag inte hade loggat någon geocache i tidigare. Så att vägen blev ju inte så rak som den kunde bli. Avstickare hit och dit och upp och ner och runt små sjöar. Och en av de roligare cacherna var väl den här. Jag ska inte spoila vad den ligger för någonstans. Men man kommer till ett rött hus och på verandan så står det ett mindre rött hus. Och i det lilla röda huset så gömmer sig någonting. Ja, en geocachebox. Ja, titta. Bara att logga. Mitt ute i ingenstans ligger Undernäs och där byggde man Undernäs kyrka. Den hade plats för 1100 sittande besökare och kallas i folkmun för Tivedens katedral. Believe
my eyes, crying on my pillow. Nu blev jag ju väldigt nyfiken på hur den här praktfulla kyrkan såg ut inuti. Det måste ju vara något alldeles fantastiskt. Så att jag var fram och ryckte lite i dörren och den var lite sådär inte riktigt i lås. Så jag lyckades så rycka upp den, men då gick larmet så jag flydde till husbilen. De 1100 besökarna lyste ju med sin frånvaro, så det var väldigt gott om plats på parkeringen, så jag passade på och stå där för natten. Det gick ju jättebra. Nu hade jag ju rundat hela Vänern och tagit mig ända fram till Vättern och skulle bara förbi norra spetsen där och vidare till Linköping, och det var ju inte alls långt. Men jag hann ändå med att rasta vid Stora Hammarsundet. Det var ju en jättefin rastplats med utsikt över den här fina bron. Och sen var jag ju framme och skulle hämta upp sonen i Linköping, så att glöm inte att prenumerera så att ni inte missar våra äventyr i nästa film. Följ med oss!